Här ser ni tre nytaggade stiliga herrar. Det är världsdiabetesdagen idag och med anledning av det så uppmärksammar vi det genom att ni tre har tatuerat er, Per, Robin och Peter. Varför har ni gjort det? Ja, men jag är rädd för att folk inte ska veta att jag har diabetes. Om jag är någonstans i Sverige eller i världen, för okunskapen är så stor fortfarande. Så att jag vill veta att de vet att jag har det och vad de ska göra. Och vad ska man göra? Helst så ska man ju ge socker då till en diabetiker som är låg och inte någonting annat. Mm. Vad har du för erfarenheter, Per, av de här situationerna när du har behövt hjälp? Nej, det har hänt en hel del gånger när man har ramlat omkull och tappat bort sig själv kanske. Och sådana saker, så det händer ju. Det är en del av sjukdomen också. Det låter fruktansvärt, men det sker ibland. Misstag sker ibland. Det här är svårare när man står med den här sjukdomen, som jag ju menar kräver mer respekt. För Per säger det med ett leende, för han har klarat sig de här gångerna. Men det kunde mycket väl ha varit så, både för dig och för dig, att ni inte skulle ha varit här med mig, utan att ni skulle ha varit borta på grund av er sjukdom. Trots att ni varit bäst av alla på idrotter, så kunde ni ha bara på en dag försvunnit så. Det är en farlig sjukdom, och det är det bland annat som vi pratar om idag när det är världsdiabetesdagen. Och då är ju den här tatueringen viktig just för att man ska veta vad man ska göra. För har man inte diabetes så är det ganska svårt att veta. Man har ingen koll liksom. Nej, det är, om du sätter ut 100 personer på gatan och säger vilka är diabetiker av de 100 personerna, så kommer du aldrig kunna känna igen vem som är diabetiker. Därför är detta ett bra sätt att förmedla den informationen till människor runt omkring i världen. Och man ska ge socker och naturligtvis ringa ambulans om man påträffar en person. Ja, först och främst socker. Det är det som är det viktigaste. Att man socker, där är ju dextrosol är lättast egentligen, för det smälter lättast i munnen. Men man absorberar det snabbare också. Något sött? Något sött egentligen. Apropå det tänkte jag titta på dig, Danne. Något sött. Sött. Hur komplicerat är det att göra en sån här? Lisse? Inte så komplicerat, det är ganska enkelt. Ja. Ni har gjort tre stycken nu under Nyhetsmorgons pågång, så att säga, under morgonen. Det är väl en relativt lätt och billig livförsäkring? Det där, ja. Mm. För er är det absolut det. Och för alla andra människor som har en sjukdom som folk bör känna till, så är det ett bra sätt. Som jag sa innan, om man har ett kort i plånboken eller tappar sin plånbok eller har den här brickan och den kanske försvinner på något sätt. Så det här är ju enkelt och finns tillgängligt alltid. Mm. Hur lång tid tog det att göra den här tatueringen? Vad tog det? Kanske tog 20 minuter sammanlagt. Eller varför sig då? Ja, just det. Du fick pausa lite. De 20 minuterna kan ge mig många minuter i livet. Tack så mycket för att ni kom båda två. Vi ses i Vasaloppsspåret. Ska du vara med? Nej, ska inte vara. Okej, vi tar det nästa. Tusen tack till er alla. Världsdiabetesdagen. Viktigt att uppmärksamma.